Idag så ska vi prata om Ukraina, Sverige, media och Ryssland. Och med mig idag i det här samtalet har jag två personer som har varit med tidigare. Richard Högberg, som har bott i Ryssland i många år och också varit chefredaktör för tidningen Dagens Industri där. Just det, det har varit i Det ser man också på din slips jag. Just det, den har jag gjort själv. Och sen har vi med oss eh, Johan Nordqvist. Ja. Som har skrivit eh, över 10 artiklar, 13 är uppe nu va? 14 till med. 14 stycken som ligger uppe på vår hemsida. Man kan säga att de här artiklarna de, de gör en sammanfattning av vad som har hänt i världen eh, sedan mycket lång tid tillbaka. Och för er som är intresserade, gå gärna in och läs dem. Jätteintressanta. Men idag så ska vi som sagt vara tala om Ukraina och eh, svensk media och media överlag. Men även Ryssland och eh, Sverige. Så låt oss börja. Min eh, första fråga till er är, eh, eh, är grundad i att när jag har tittat framförallt på svensk media men även eh, annan media via nätet runt omkring i Europa så tycker jag att mycket av det som har sagts, både om eh, Ukraina, kriget i Ukraina med Ryssland och det som har sagts om Ryssland, det har visat sig i efterhand att det, det har varit helt fel. Vad beror det på att media har haft så fel i många av deras prognoser? och eh, så? Vad säger du Johan? Nej, de speglar inte verkligheten. Men varför inte då? De borde väl veta det. De, de har en agenda som de vill framföra och det är att eh, Ryssland är dåligt, Putin är en demon och eh, Ukraina är bra, de försvarar våra värden. Ja, om du tar den här översten exempelvis som vi ser var, ja, var och varannan dag. Ja, men han har ju fel fullständigt hela tiden. Jo, men varför då? Det, jag har ju märkt det själv. De, de speglar inte verkligheten. De bryr sig inte om verkligheten och de kan ingenting. Men han är ju militär. Varför har han haft så fel hela tiden? Ja, men annars blir han inte sänd. Ja, han får ingen, ingen tid då. Han, han blir inte framplockad. Så enkelt är det. Han plockas bort. Så, så du menar att anledningen till att han har fått stå där och säga de här sakerna som uppenbarligen sen, när man tittar med facit i hand, är felaktiga. Det är därför att de som ligger bakom media, de väljer fram... Kan man kalla dem för Det Är det det hävdar. hävdar? Ja. Ja, de ljuger rätt upp och ner. Ukraina till exempel har förlorat 500 000 man, om inte 600 000, någonstans däremellan, i döda. Och det är säkert en och en halv gånger det, alltså en och en halv miljon skadade. Så du kan, det, det är tre arméer som har gått åt. Och vi ska ju veta att eh, det här är, kan de inte säga. Zelensky, var ute och sa eh, bara för några dagar sedan att det har dött 31 000 eh, ukrainare under två år. Det är i själva verket 31 000 ukrainare som har dött bara i år. Så, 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 och det här, man kör en propagandabluff därför att man vill åstadkomma någonting annat. Ursäkta att jag gör den här kopplingen men jag måste faktiskt göra den. Jag har ju varit engagerad i invandringsfrågan under många år. Jag är ju nationalist eller det är därifrån jag kommer. Jag älskar Sverige och jag älskar de olika nationerna och mångfalden i världen och kulturer och så. Och Jag har ju märkt att invandringsfrågan har ju varit nästan till omöjlig att ta upp på ett civiliserat sätt och märker att media haft en agenda. Ni menar att det finns en agenda även vad gäller inställningen som media har till Ryssland och till Ukraina, att den är, man får bara ha en åsikt? Är det så? Ja, så är det inom statsmedia, om vi kallar dem för statsmedia. Sen finns det ju privat men som, som då samarbetar med den stora statliga så att, och Det är ju därför som det är oh, i princip ointressant att titta på statsmedia. Därför det är, Ja, men jag har bott i Ryssland i 33 år. Mm. Tidigare var det Sovjetunionen. Ja, men då visste alla. Eh, 98 procent av alla ryssar visste att du får ingen information ifrån tv. Nu titt eller lyssnar du på radio så får du bara propaganda. Det var så uppenbart. Folk visste det. Mm. Och det är någonting som vi alltså utsätts för idag? Ja, totalt. Den bilden som har eh, speglats av Ryssland och Putin är därför att väst har hela tiden haft en eh, agenda av att de vill störta Putin. De vill splittra upp Ryssland i flera delrepubliker. Det här säger de. Det rapporter rapporteras inte, men det sägs klart och tydligt att det är vårt mål. Ukraina är bara ett medel. Mm. Ukraina är ett slagträ för att komma åt Ryssland. De bryr sig inte ett dugg om Ukraina. Utan vi ska utkämpa det här kriget till sista Ukraina. Jag har en till fråga här. Det är ju ganska nyligen så dog ju en oppositionspolitiker i, i Ryssland. Han var fängslad. Mm. Eh, hans namn har lite svårt att uttala, men Navalny. Ja. Ja. Och eh, han har ju då lyfts fram här i västerlandet som eh, en, en eh, stor politiker i Ryssland med ett stort stöd. Och han verkar, åtminstone om man läser svenska medier och utländska medier i väst, här väldigt populär. Stämmer det med verkligheten att han är populär i Ryssland? Inte alls. Han har inget stöd i Ryssland, någon enstaka procent i, i dagsläget. Som mest, för tio år sedan någonting, så hade han kanske mellan 2 och 3, max 5 procent. Max. Mm. Det stora eh, oppositionspartiet i Ryssland är ju de gamla kommunisterna. De samlar väl 15-18 procent kanske. Mm. Men eh, Navalny är helt obetydlig i Ryssland. Men i väst är han väldigt populär. Därför att väst, han var en CIA-agent och väst använde honom för att komma åt Putin och försöka göra en moskva maidan alltså en statskupp i, eh, genom att uppvigla Ryssland. Kan, kan man Eller, säga må, att eh, det är lite som, eh, man har sett att USA vid ett flertal tillfällen när man har velat bekämpa den sitt makten i ett land har hittat någon lämplig grupp, eh, parti som har motverkat makten och matat dem med pengar och stöd på olika sätt för att på så sätt det, det ska kunna bli en förändring av maktläget. Är det det du beskriver nu med den här killen som nu är död i och för sig? Han var ett totalt instrument av CIA. Han gick på en skola, Yale eh, Fellowship Program eh, där han tränades då för att kunna genomföra den här eh, liksom, revolutionen eller statskuppen. Och CIA har ju en, en lång erfarenhet. Jag tror att det är 50 statskupper de har genomfört. Mm. Så när de inte eh, invaderar ett land och, och, och bekämpar det som Afghanistan, Irak, Libyen med flera så, så gör de statskupper. Jag tänker faktiskt knyta an till en sak som jag såg häromdagen i media. Jag kommer inte ihåg vem det var, men det var en ganska högt uppsatt politiker i något land som tidigare har stött Ukraina. Och de gör väl det fortfarande. Som menade på att eh, allting har sin grund i att man stöttade de här ny, ja, nat, nationalsocialistiska grupperna. Eh, och att sen när det kom en demokratiskt vald ledare så gjorde man en statskupp. Här, kan ni berätta lite kort om det? Ni vet vad jag pratar om. Om du tänker på Majdan 2014. Exakt. Ja. Det blev en, en folkvald eh, ledare då som var, knöt sig närmare eh, Ryssland. Och Det ville man inte veta av. Utan Då arrangerade Victoria Nyland, bland annat. som är en av eh, organisatörerna av den här statskuppen, eh, ett, eh, ett upplopp och man såg till att eh, man skiftade och stoppade in en ny eh, president. Eh, och Det här gjorde ju då att Makten eh, förflöts över till... USA fick betydligt större inflytande. Och I och med det så började också bombardemanget av eh, Donetsk och Luhansk. Och det är alltså 14 000 personer som har dött i det här bombardemanget som då framförallt kom från en stad som heter Abdifka. Vi ska inte gå in allt för mycket i detalj på det här, men är inte det här ett väldigt bra exempel på precis som Johan beskriver här, på en form ut av statskupp där USA går in utifrån och stöttar oppositionen i ett land för att de inte gillar den nuvarande makten. Exakt. Ja. Jag, jag, jag tänker gå vidare till en fråga om Putin. För att läser man svensk media och, och, och media i, i, i västerlandet i Europa så överlag så är det en väldigt negativ bild som, som så att säga förmedlas mm -hmm. av Putin. Och jag har funderat mycket på hans bild i övriga världen. Och om du skulle exempelvis jämföra med Biden exempelvis. Som vi ändå får en ja, relativt god bild förmedlat till oss i, väst, i västerländsk media. Nu har ju det blivit lite ifrågasatt att han, är lite, han har problem med senilitet. Men om är, du skulle jämföra? De är inte på samma plan. Hur då? Putin är ju gigantisk i resten av världen utanför väst. Han är oerhört respekterad. En fantastisk diplomat. Se hans relationer med Kina, med Indien, med Afrika. Eh, och Det är ju därför att Putin har räddat sitt land. Se vad Ryssland var för 25 år sedan och se vad de är idag. Det är en gigantisk skillnad. Och Det är det ryssarna inne i Ryssland känner och, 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 och ser med egna ögon. Och det är därför han är så oerhört respekterad och populär. Hur många procent och, och, och har han i det ja, senaste valet? Ja, mellan 80 och 90 procent. Och det är inte fejk, det är äk äkta. Och du menar att uh, de återstående procenten står då kommunistiska partier för? I stort sett, ja. ja. Mm. Du nämnde någonting förut om att uh, Putin har ett uh, ganska gott rykte i Afrika. Kan du berätta lite kort om det? Ja, det är ju ett antal stater som har brutit sig loss från kolonialismen. Och Det har då Putin hjälpt dem med. Så helt plötsligt kan de exportera sina egna råvaror. Det vill säga Ta till exempel Niger som exporterar guld och kärnvapenbränsle, alltså uranium. Och Som tidigare då fick sälja till underpriser till Frankrike. Helt plötsligt så får de en helt annan ekonomi och det är tack vare att Putin backade upp Niger när det var som tuffast. Om man skulle titta på, på Asien, vad har Putin för rykte där eller värde där? Hur ser de på honom? Eller vet de om vem man är överhuvudtaget? Ja, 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 ja. Putin blir ju i ordförande nu i Brics. Eller Ryssland har ordförandeskapet i Brics det här året. Mm. Och, och Brics har, har ju, får ju, fick ju fem nya medlemmar eh, i början på året. Och det, Jag tror att det är ett 20 -tal länder som står på kö och vill bli med i Brics. Brics är den nya världsordningen. Och då För er eh, lyssnare som inte vet vad Brics är, så är det då en, kan man säga, en konkurrens till dollarn kan man säga. Det är ett samarbete mellan då länder som vill ha en ny, vad ska man säga, ett nytt valutasystem. Många afrikanska länder har valt bort dollarn framför att ha det här BRICS-samarbetet som jag har förstått och de har utökats med flera nya länder. Just det. Så att det är, och de har idag, om jag har förstått saken rätt, en ganska stor omsättning om man tittar på alla de länder tillsammans som Aha. är med BRICS, till och med större en deras konkurrent. Om man tittar på kopplingen till dollar, oljedollarn som, som Soros var med och, och skapade, mm. så sitter nu Brics på 80% utav produktionen utav oljan. Jag tänkte gå vidare och titta lite på oligarkerna i, i, i Ryssland. Eh, oligarkerna i Ryssland har nu återvänt kan man säga till Ryssland. Varför har de gjort det? Och hur har det påverkat rysk eh, ekonomi? Vill du börja? Eller? Jag kan börja. Um, alltså under lång tid så var det som så att um, uh, när då Sovjetunionen föll Ryssland uppstod, då tog folk sina pengar och flydde ut i Ryssland. Mm. Uh, um, och det där blev ökade bara ju mer rikare oligarker det blev, desto mer, för att skydda sina pengar, tog de ut pengarna, stoppade in dem, köpte företag, köpte bolag, fartyg och allt vad det kunde vara. Nu när sanktionspaketen kom igång, ja, då börjar västländerna att ta de här fartygen, ta våningarna, ta bolagen och så vidare. Och då reagerar oligarkerna med att flytta tillbaks, och Ryssland på ett väldigt klokt sätt har sagt Jättebra, ni är välkomna. Ni får följa lagen som finns här och sen så jobbar vi tillsammans. Skulle man kunna sammanfatta det som så här att de rika har innan placerat sina pengar utomlands och det har drabbat rysk ekonomi hårt. Ja. Nu när man håller på med sanktioner mot Ryssland och till och med tar deras pengar och deras, ja, det finns ju olika båtar och liknande. Då drar de hem sina pengar till Ryssland och det tjänar Ryssland på. Har jag fattat rätt då? Det? Ja, det är riktigt. Ja, men man ska komma ihåg att de här oligarkerna, de uppstod på 90-talet mm. när det fullkomligt föröddes Ryssland. Det rådades och bara skövlades alla deras tillgångar och deras företag och deras statliga bolag. Liksom, oligarkerna hade ju en bolag. viktig roll här. En jätteviktig roll, men det här var under Jeltsins tid. Och sen när Putin kom till makten så ville han sätta stopp för det här. Mm. Och då hade han ett krav och det var att de här oligarkerna, han hade ju inget val, han måste ju Liksom, eh, samarbeta med dem, för annars hade ju liksom Ryssland fullkomligt fallit ihop. Mer än vad det redan var. Men han hade ett krav, det var att inte in i politiken. Och så, så han hade ett visst samarbete med dem av, av, av ren nödvändighet. Men eh, lade de sig i politiken så, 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 så eh, och fick de problem. Och, då var det många som flyttade ut sina pengar. Och, och så liksom sa, nu när de kommer hem så, så, så är de välkomna. Men då måste de ha sina pengar kvar i Ryssland. Men, men, men jag tänker att det kan ju inte vara den enda anledningen till att rysk ekonomi är på väg uppåt. Det måste ju finnas andra orsaker också. Vilka är de? Ja, bland annat var det ju det att eh, alla amerikanska och, och västerländska företag, de drog ju. I samband med det här kriget? att det Ja, började. med ja. sanktioner och sånt. där. Och Det var ju bara liksom tack tacka och ta emot för Ryssland. Och de kunde bygga upp sin egen industri. Ryssland är ett oerhört avancerat land. egentligen. En del tror jag att det bara är en bensinstation förklädd till, till, till ett land, som, som en diplomat sa. Det är fullkomligt larvigt. Det är oerhört avancerat och har ju oerhörda rikedomar i, i, i form av naturtillgångar. Mm. Vi tittar bara här på eh, alltså, eh, bruttonationalprodukt för att bedöma ett land. Det är ju helt fel. Ja, för det har jag ju själv gått in och tittat på, på nätet och tittar man på deras bruttonationalprodukt så är ju den, kan man säga, jämförbar om man lägger ihop de nordiska ländernas bruttonationalprodukt. Och då tycker man ju det är lite konstigt med tanke på att de är, de är väldigt många fler till antalet. Men om vi går vidare till saker som har fått liksom upp eh, eh, Rysslands ekonomi, vad är det för mer saker som har bidragit Jag kan ta till det? ett konkret exempel. Nej, 98, när det var en stor kris, då var möbelimporten 80%. procent. Då, då föll eh, hela eh, ruben ihop och den ekonomin, ekonomin kollapsade. Då försvann importen och på ett och ett halvt år så byggdes då den inhemska produktionen upp. Så att man tog över 80% av den inne, eh, möbelproduktionen på ett och ett halvt år. Alltså det finns en skapande kraft i den ryska ekonomin och det är den som driver och ja. lyfter eh, ja. Ryssland ja. framåt. Tack så jättemycket för det, men jag tänkte ändå fortsätta med att titta på vilka faktorer det är som har lyft eh, eh, Rysslands ekonomi och vi har räknat upp två stycken. Mm. En sak jag tänker på som vi kanske får kommentera och det är, har inte också det här med att Ryssland har fått fart på sin eh, militärekonomi militär ekonomi på grund av att de tillverkar vapen och fabriker till det. det. Att det har bidragit till att ekonomin har... Det som vanligt när Ryssland har blivit attackerat under första och andra världskriget. Då har man satt igång vapenindustrin. Och då, då är det fullt ös framåt. Mm. Men, men sen har de ju en, en eh, väldigt utvecklad handel med både eh, Indien och Kina framförallt, men hela övriga Asien. Mm. Eh, Ryssland, är väldigt starka, i, inte bara då, i, i, i sina råvaror som eh, olja, och gas och kol, men också hela livsmedelsproduktionen. Mm. Så, så eh, att tro att Ryssland är ett eh, liksom litet eh, liksom bananrepublik bara för att de har låg... Eh, Man är bra på att bygga kärnkraftverk också. Man gör inte som Tyskland, det vill säga det stänger ner kärnkraftverket när de ja. bäst behövs. Ja, jag, är ju, jag är ju själv inte pro proamerikan. Jag är inte pro-putinist heller. Jag tycker att Sverige är ett litet land. Vi ska försöka förhålla oss neutrala här. Alliansfriheten hade fungerat alldeles bra. Och vi ska vara försiktiga med att vara alltför kategoriska i nyhetsförmedlingen. Oavsett om det handlar om amerikanska presidenter. Eller om det handlar om ryska presidenter. Men jag kan ju tydligt se här att Sverige under lång tid har, har målat upp en fruktansvärt bild av Putin. Att han är en diktator, hela hans folk är lurat och utsätts för propaganda. Varför är svensk media så extremt opartiska? Eller partiska? Jag hade varit tacksam om mm. vi hade haft ledare i Sverige som hade lyft vår nation på samma sätt som Putin har lyft mm. Ryssland. Mm. Ja, vem hade inte varit det? Ja därför våra ledare bryr sig inte om vårt land eller vår befolkning. Men varför är Sverige så partiska och så talar så illa om Putin? Därför Sverige är totalt dominerat av västerländsk... Den agendan som råder. Och det är att vi ska störta Putin för han är emot en världsregering. En New World Order. det är det efter den agendan som våra politiker styr. Så, så du menar att Sverige styrs av USA och USA har den här agendan att de vill uh, få det här New World Order och det är globalismen vi Nej, pratar om det, och då är Ryssland emot det? Nej, men New World Order, det är internationellt. Det, det är inte bara USA. Det är lika mycket Europa som, som styr det. Ja. Och uh, Putin är den som går emot New World Order Utan, och det är därför han är så hatad och måste demoniseras och besegras. Mm. Tillsammans med Xi Jinping, mm. den kinesiska ledaren. Och, i, och, Modi. och Modi. Då är egentligen nästa fråga egentligen, eh, onödig att ställa. Men jag gör det i alla fall för er, för er lyssnares skull. Och det är, eh, min fråga skulle vara, är Ryssland farligt för oss på något sätt? Men då säger jag så här, Finns det någon risk att Ryssland anfaller Sverige? Vad säger ni? <laughs> Nej, men betänk då att Ryssland inte är vår fiende. Då kan vi lägga ner försvaret. Då behöver vi inte vara med i Nato. Vi behöver inte ha den här krigsindustrin. Vad ofantligt mycket pengar vi skulle få över. Jag tror bara, bara på kriget, eh, jag försökte summera här. Jag tror att om, man kom, om man räknar ihop vad vi har lagt ut på Ukraina så är det säkert uppåt 100 miljarder. Ja, 30 miljarder tror jag. Ja, det. men våra andelar i vad Europa har lagt. EU-pengarna. Ja. EU vad är mm. vår andel där? Det vet jag inte riktigt. Det är om den är 5 eller 8 eller någonting sånt. Mm. Jag menar, och, och, uh, det är så gigantiska mycket pengar. Men Ryssland har ingen ambition alls att anfalla något annat land. De, det enda krav de ställde det var att Ukraina skulle vara neutralt. Ja. Men Nato har ju hela tiden provocerat och utverkat. Vad hade hänt om Ryssland gick i militärallians med Mexiko och och flyttade fram sina vapen dit? Det hade inte USA gillat. De gillar inte med Kuba. Ja, det gäller lite som det som hände i Kuba. Ja. Då blev det direkt. Ja, visst. är och, och, och och, och, det, en, det enda Ryssland egentligen har krävt det är att sluta, besky... alltså, sluta ha etnisk gränsning mot ryssar och vara neutrala. Mm. De har ingen som helst anledning att, lyssna på intervjun med Putin, de har ingen som helst anledning att vara fientliga mot något europeiskt land. Men de... De... Du kan inte visa att de på något sätt har varit fientligt mot något mm. europeiskt land. Jag skulle vilja säga det också här till er lyssnare. Är det någon som inte håller med Johan eller inte håller med Rickard? Välkommen. Kom gärna med och gör en intervju med mig eller kanske en debatt med de här herrarna. Gärna. För vi behöver ha med många olika perspektiv och det tillsammans vi hittar sanningen genom förnuftiga människor som kan diskutera det är så vi går framåt i, i våra samtal. Men Jag tänkte fortsätta här och titta lite på framtiden för olika länder och jag tänkte börja med att titta lite på Ukraina. Eh, och då tänkte jag ställa den frågan till, till dig, Rikard. Mm. Om du skulle säga hur framtiden för Ukraina ser ut, vi säger på tio år framåt i tiden, det perspektivet. Hur, hur skulle du säga då? Ukrainas framtid? Ja, Ukraina kommer ju att eh, delas upp. Eh, Polen vill ha sina bitar. Eh, det är, eh, vad som kommer att hända har jag svårt att, att se rent markmässigt. Men eh, om vi tittar på den viktigaste ägodelen som eh, Ukraina har, eller hade, det vill säga lössjorden, Den oerhört bördiga jorden som folk har slagits för i tusentals år. Eh, som då kan föda i princip nästan hela världen om den sköts på ett effektivt sätt. Ju. Jag har alltså varit eh, med och träffat Blackrock. Ja. Kom till eh, lite poängen där, du ja. menar att de kan förlora den? Är det det du vill komma till? Blackrock har redan tillsett att Zelenskyj har lämnat över 30% utav eh, lösjorden, den här Black Earth, till eh, DuPont, Cargill och Monsanto. Ja. Ja. Och vad kommer de att göra med den mat som de skickar över? De kommer att pressa ner priserna i hela Europa. Och de kommer att stoppa in väldigt konstiga saker i den här maten som vi ja. kommer att bli Det en är en annan, lite längre diskussion. Men den här är avgörande för hela eh, Ukrainas framtid. Därför att eh, det är därför som bönderna protesterar runt om i hela Europa. Polackerna är helt över... De vet redan att det ukrainska jordbruket kommer att slå ut det polska jordbruket. Ja. Ja. Men, men om man, det där är ju en mycket intressant diskussion, vi skulle kunna ha ett program om bara det. Vi, med tanke på att vi har skrivit om bondeupproret och allting, mm. men vi ska ändå hålla oss lite till ämnet. Och jag, jag, jag går tillbaka till framtiden för Ukraina på tio års sikt. Vad säger du Johan? För tio år är den lysande, men i det korta perspektivet så är det lite kärvt. Ukraina kommer att falla sönder, falla ihop här nu om ett par månader bara. Det är panik idag, eller igår. Därför hade Macron ett möte med 20 ministrar i Europa. Ska vi, ska vi ”Behöver vi sätta in trupp i Ukraina?” Så Ukraina kommer att förlora. Ryssland har i nuläget tagit, förutom Krim, då, fyra republiker, Cherson, Luhansk, Donetsk och Charkiv. Mm. De kommer förlora fyra till om de inte omedelbart eh, ger upp. Låter de Ryssland fortsätta så kommer de ta, inklusive Odessa, och, och, och eh, fyra republiker till åtminstone. Men, men eh, så, så i det korta perspektivet så och de här fyra republikerna som Ryssland har redan tagit, de har folkomröstat. Enligt Ryssland så är det ryska nu. Mm. Så det kommer de aldrig släppa ifrån sig. De fyra nästkommande eh, republikerna som de kan ta innebär ju att hela Stilla havskust, eller Svarta havskusten blir, blir då, eh, rysk. Då har du en ramp state, som de säger, eh, kvar i, i, i Ukraina. Och Då kan ju de hålla på, men de kommer aldrig, Ryssland kommer aldrig tillåta att den rumpstaten blir NATO. Nej. Utan den får förhålla sig neutral. Men, Ukrainas enda chans, om man värnar för ukrainare, då ska man omedelbart eh, säga eh, till Ryssland, du, eh, kan, hur kan vi komma överens och sluta kriga? Ja. Då, då kommer vi till nästa land och framtiden för det. och Det är Ryssland. Och, eh, då får du ta den frågan också Johan. och Så skickar jag den vidare till dig senare, Richard. Mm. Vad, vad är framtiden för Ryssland på, låt oss säga 5-10 års sikt? Men, men jag ville bara eh, återvända till din förra fråga lite kort. Mm. Se på Tjetjenien. Ryssland hade ett krig med Tjetjenien i början på 2000-talet. Ja. Två krig till och med. Se på Grozny och Tjetjenien idag. Fantastisk stad. Uppbyggd. Och alla tjetjener är väldigt solidariska med Ryssland. De krigar för Ryssland i Ukraina. Och de är fullständigt i harmoni. De, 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 det här är ett väldigt intressant exempel. De är muslimer. Ryssarna är ortodoxer. Det funkar hur bra som helst. Jag tror att det här, alltså med kriget i Ukraina, det kommer gå jättebra. När de slutar. Därför Ryssland kommer att bygga upp sin del. Vad som sen händer i västra Ukraina, yeah. det viktiga där är att de gör sig av med den här Stefan Banderas-baserade ideologin. Mm. Om ni inte vet vem Stefan Banderas är, mm. så slå upp honom. för Det är en otäck figur yeah. som är folkhjälte i, i Ukraina. Men, ja. Ja. Förlåt. Men om man tar och går vidare nu och tittar för framtiden för Ryssland, Johan, lite kort? Jag tror den blir lysande. Vi kommer få en multipolär världsordning. Och det innebär? Det innebär att du får inte den här hegemonin av USA och väst hela tiden. Där de säger en rule-based order, alltså en, en regelbaserad världsordning. Utan vi kommer få en lagbaserad världsordning. Där varje varje kultur, varje nation respekteras. Och där det kommer att vara handel. Eh, Ryssland kommer med alla sina, alla sina fantastiska naturtillgångar och i, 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 sam, i samförstånd med Kina, som utvecklar den här Belt and Road-initiativet. Eh, och sen har du Shanghai Cooperation Organizations med ett samarbete med, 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 en, med mm. stora stater. Det kommer vara en fantastisk potential till utveckling. Det är den uppfattningen du har. Och, och då ska vi faktiskt gå vidare till NATO och då får du den frågan. Vad tror du om framtiden för NATO? För nu har ju NATO fått med sig flera nya länder. Däribland, ja man kan väl betrakta det som i princip klart Sverige. Och, vad tror du om NATOs framtid? Ja, Sverige har ju inte råd med NATO. Det kommer ju kosta alldeles för jo, mycket pengar. Jo, men vad tror du om eh, framtiden NATO kommer, för NATO? NATO kommer att trilla ihop. Det finns, man har inte tillräckligt med ammunition, man har inte tillräckligt med, med krigsutrustning, eh, man har inte tränade personer, man kan inte göra motstånd eh, egentligen. Utan det här kommer bara bli ett stort, kostsamt äventyr för många europeiska länder, däribland eh, Sverige. Att vi har övergivit vår neutralitet efter 200 år är en skam. Och vi har inte ens haft en folkomröstning. Vi, har inte haft en... vi är helt överkörda av de här oligopartiska eh, politikerna som, som då har tagit sig den här makten. Så din uppfattning är att eh, NATOs framtid är mörk? NATOs framtid är definitivt mörk, men jag tror att den kommer ändra sig när det kommer en inkallelseorder till eh, svenska familjer att de ska skicka sina döttrar, de ska skicka sina söner in i kriget, in i den här maskinen som redan nu har krävt då, eh, 700 000 eller 600 000 eh, ukrainska mäns liv. Men, många kvinnor klagar, det finns inga män kvar i Ukraina. Nej. Vi ska gå in och titta på media och eh, framtiden för ja, men, media. Men ja. Jag vill bara kommentera. Nato kommer inte existera om tio år. Mm. Det, är det, det finns ingen profetia. anledning att ha ett Nato. Nej. Putin frågade i början på 2000-talet både Clinton och, och, och nästa gubbe där, kan vi komma med i Nato? Vad skulle med Nato till? Krig måste bli ett slut på. Mm. Vi, jag måste gå vidare ändå till ja, ja. nästa fråga. Och sen kan jag hoppa tillbaka till dig sen. För att det finns en, mm. ytterligare en förklaring. Ja, men då tar vi den första. Okay. Det är ju som så att det är den amerikanska krigsindustrin som trycker på och kör igenom sina beställningar genom senaten och tidigare genom kongressen. Det kan de inte längre göra. Och du har um, Snitch Mechanal som är alltså republikanernas ledare i senaten, som till och med säger, när den här stora budgeten på 113 miljarder dollar skulle gå igenom, mm. nej, nej, ni behöver inte vara oroliga. Det går inte i Ukraina. Det går till den amerikanska krigsindustrin. Ja, Victor Newland sa samma sak. I, ja. var det igår. Ja. ja. Alltså, när de slutar att kräva sina pengar, ja, då får vi fred. Mm. Intressant. Eh. Om vi tittar på eh, framtiden. Ryssland och Putin är inget hot, kommer nej. inte vara det heller militärt. Mm. Om vi tittar nu på eh, framtiden för media, så skulle jag vilja veta hur ni tänker där? Om vi börjar med eh, mainstream media i USA, så går de rakt ner. Och det är inte bara tryckt eh, press som eh, lägger ner, utan det är även också digital press. Vi har den här stora vice.com som var värderad, om det var för två eller tre år sedan, till 5,7 miljarder dollar. En gång till. Alltså den här vice.com, -E jättekoncern, 5,7 miljarder dollar. Den gick i konkurs i oktober 23 och lades ner i förra veckan. Mm. Uh, det är många som tappar, ABC, NMC och så vidare, 10, 15, 20 uh, procent utav tittarna avviker. De försvinner, de vill inte se på det här. Så du tror att det också gäller svensk media? Varför ska vi ha både Aftonbladet och Expressen? Av ekonomiska skäl kommer de behöva slås ihop. DN, SVD, samarbeta, slås ihop. Uh, det finns inte utrymme. Så du tänker att, eller ni tänker att media överlag kommer att gå emot att de här jättarna vi ser idag de kommer att slå ihop sig för att kunna överleva? Ja, de kommer försöka driva sin propaganda. Men vi ska ha klart för oss, det här är ingen ny, vi pratar då nyheter. Sen finns det massa andra program, kulturprogram och så. Det är en annan sak. Men om vi pratar nyhetsrapporteringen så, så har de ju fullkomligt misslyckas och förlorat förtroendet hos folk. Ja. Och Det gör speciellt SVT och SR. De ägs av svenskarna. Det är våra medier. Ska vi tillåta dem att de står och ljuger oss rätt upp i ansiktet dag efter dag efter dag och inte våga säga sanningen? Det är upprörande. Det där kan jag lägga till en sak och säga det till er lyssnare här. Glöm inte att den 13 april kommer det vara en stor demonstration med parollen återta SVT. Just på grund av det som Johan tar upp här, att svensk media som vi äger, public service, inte har varit objektiva i sin nyhetsförmedling utan istället för att förmedla nyheter och förmedlat propaganda beställd från globalister och de partier som har haft makten i Sverige. Ja. Så att, glöm inte bort det datumet. Eh, vill minnas att det var klockan 16.00. Vi kommer återkomma det här, till det här senare. Så att vi kan samlas riktigt många och protestera mot den propaganda som vi faktiskt utsätts för. Jag, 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 jag vill bara ja. säga att eh, eftersom media har precis samma eh, agenda eller liksom programförklaring som politikerna så när politiker står och ljuger oss rätt upp i ansiktet, som Paul Jonsson och Kristersson gör bara häromdagen, och alla de här myndigheterna som rapporterar sina program. Det är ju lögn, dikt och förbannat lögn som de brukar säga. Ja, verkligen. Och, och Då har ju media Stryker de bara medhårs. Inte en fråga! Det är någonting som jag verkligen har tänkt på. och det är att Många gånger när man går in och tittar på de olika medierna och deras så att säga, syfte eller mål som de har så är det att granska makten. Ja. Och det är ju rent löjeväckande ja. för att eh, det är precis det de inte gör. Ja. De blir ju en del av makten och har blivit en del utav makten på ett så tydligt och uppenbart sätt ja. så att nästan så att vem som helst kan se det. Och de stryker verkligen som du säger Johan, de stryker makten med hårs och blir bara ett verktyg för makten. Ja. Hade vi haft en ärlig media så hade vi inte varit med i NATO. Ja. Vi hade haft kvar vår neutralitet. Vilken oerhört viktig plattform det hade kunnat vara för att skapa balans och samförstånd i världen. Ja. Vilken chans vi har missat! Och det är tack vare media. Jag håller dem ansvariga. Jag tänkte vi ska ta en avslutande fråga, för nu har vi hållit på ett bra tag. Tiden går fort när man har roligt. Och det är vår relation. Lite kort till olika parter och jag tänkte börja med vår framtida relation med USA. Och då ska ni lägga till det, det faktum att, eller det, den, stor, den sannolikheten att Donald Trump är USAs president. Vad tror ni om Sveriges relation till USA om Donald Trump blir president? Någon av er? Ja, um, det kommer ju bli en väldigt stor omställning. Um. Trump har bland annat lovat att återskicka kanske 20 miljoner illegala invandrare. Eh, när det görs så tror jag att vissa svenska politiker kommer att se att det kanske kan vara möjligt att göra även här i Sverige. Mm, intressant. Vad säger du? Va? Jag är, alltså Biden tycker jag är ett missfoster som president. Men, men, men jag är inte helt övertygad om Trump, även om han är det bästa som kanske finns. Men vi ska vara medvetna om att i USA pågår alltså ett inbördeskrig i det fördolda. Det är alltså mäktiga saker som händer där. och Kan USA få ordning på, därför det är den här New World Order Kavallen eller klubben, vad man vill kalla det. Kan de komma loss från det järngrepp som de har över USA? Eh, som inte minst märks på, på, på kriget här i, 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 det andra kriget i Israel och Gaza. Mm. Kan de komma loss från det järngrepp so, so, som de har i USA och att USA börjar följa sin konstitution mm. som är fantastisk, som hela världen borde efterleva. Då, då kan USA men de måste, ju hitta, de måste ju inse att de inte kommer vara den dominerande kraften i världen. Och Det är ju det här som många av de här konflikterna handlar om. Vi är på väg in i en ny multipolär världsordning, som jag sa tidigare. Och, och Kan USA acceptera det, så kan det bli en fantastisk harmonisk ja. och, och fin eh, utveckling i världen. Ja. Det får bli de avslutande orden för den här diskussionen eller samtalet och jag vill uppmana er lyssnare att gå in i kommentarsfältet och kommentera. Ni kan säkert komma på saker som ni tycker är viktiga att vi ska ta med i kommande såna här samtal och då gör vi det gärna om det är möjligt så att vi kan få intressanta samtal på det här sättet. Men även andra synpunkter och se till att ni är städda allihopa i diskussionen och respektfulla mot varandra. Vi vill ha olika åsikter. Vi på Frihetsnytt, vi lyfter gärna fram människor som har olika åsikter och även olika åsikter i inställningen till Putin eller Biden eller Donald Trump eller vad det än må vara för personer eller ideologier eller vad det nu må hända vara. För oss är det viktigast att vi skapar plattformar för det fria ordet för vi tror att där har sanningen störst chans att eh, vinna. Med det så tackar jag dig Johan och dig Rickard för att ni var med här idag och jag hoppas det blir fler program och eh, till er lyssnare, tack för att ni var med oss idag.